P-Town behöver en ny webbredaktör på halvtid med tillträde omgående. Ditt jobb blir att boosta Piteås kulturliv och kreatörer med kärlek och finess. Dina verktyg är sajten ptown.se, våra sociala kanaler som är Piteås största och vårt eminenta crew såklart. Du kommer utgå från vårt headquarter där du hittar Piteås gladaste videoproducent och den tidigare webbredaktören som passerat bäst före datum för ganska länge sedan. Nåväl, här kommer du hänga och du har såklart tillgång till alla våra moderna leksaker. Du är en snabb skribent med feeling för fotografi och sociala medier. Du funkar i team, är social, älskar att bevaka evenemang och vill skriva nästa kapitel i Piteås dagbok. Peppad? Skicka ansökan till mikael@piteon.se jävlat nu. Peace!